Men tjena! Tja! Hej! Jag heter Paul Burton. Och jag heter Charlotta Sandrup. Vi har den främsta hemligheten i hur du, alltså ditt företag, kan synas på Googles första sida. Och varför är det så viktigt? Jo, för att när människor söker efter någonting idag så använder de sig av internet och av Google. Och därför är det viktigt att ditt företag, dina tjänster och dina varor kommer upp på Googles första sida. Ja! Nu får du ta den här hemligheten. Allt du behöver göra är att fylla i ditt namn och e-mail, så får du den på din e-mail. Vi skickar den till dig. Tack!